bloggen. Här är en liten semesterhälsning, men snart är semestern slut faktiskt. För vi börjar jobba nästa vecka, men just nu är jag på Öland. Där bakom min familj. Och så är vi här på ett ställe som kallas för Hällarna. Jag vet inte om ni ser någonting. Men det är egentligen typ ett, jag ska inte säga att det är ett dött landskap, men det är ett väldigt, väldigt vackert landskap. Med fin utsikt och solnedgång, och så är det som stenplattor ut vid havet där borta. Så, här har vi suttit och grillat ikväll. Det här var en liten hälsning. Och så börjar vi jobba nästa vecka. Och då syns vi ännu mer.